Hej och välkomna! Hej! Det här är Erika. Idag är det den 17 mars. Och det är jättefint väder. Vi har läst i tidningen att det är nästan massor med snö nere i Stockholm och många olyckor. Men här har vi jättefint. Sitter ni i bilen, Barbara, och åker på semester? Vad härligt! Vad härligt. Berätta vart ni ska åka. Barbara har följt mig sedan 2016 kanske. Wow. Så Barbara, hon är alltid med på live. Vi vill gärna veta vad Barbara ska åka på semester, så hon kanske kan skriva det. Vi ska också ut och åka bil. Och Erika ska få köra. För det är inget bra att jag kör när jag pratar live. Nej. Och vi ska faktiskt åka till Sveriges största vattenfall. Oj! Här har vi någon som protesterar. Oj! Nej men, ska du också vara med? Det här är våran katt Fluffis som inte alls vill vara med just nu. Hon ser väldigt arg ut nu. Hon ska få gå ner. Men ni ser vad Fluffy går ner. Det är därför hon heter Fluffen. Och jag brukar vara lite rolig ibland och säga att hon är missnöjd. Man brukar ju kalla katter för en misse. Så missen är missnöjd. Då är hon inte nöjd. Inte glad. Men vi ska visa hur det ser ut i bilen. För Erika... Vi ska fråga först bara, fungerar ljudet? Om någon bara kan ge oss en liten så här, ja, ni hörs bra när ni pratar. Vi har varsin mick och vi hoppas att vi hörs. Barbara, du som är duktig att skriva, kan du säga ja, ljudet funkar? För det blåser nämligen lite så att det inte stör er när vi går omkring och sedan åker bil. Ja, Men vi får se. Bilen. Vi går till bilen. Idag är det ganska halt. Så vi har spikskor på oss. Så att vi inte ramlar. I bilen så har vi även en hund. Jag ska öppna bildörren. Här har vi Maggie, brun. Tatjana svarar att det funkar bra och Heivy också. Som ni ser här så sitter Maggie här. Och Maggie sitter fast i säkerhetsbältet. För är det lag på att hundar ska ha säkerhetsbälte? Jag tror i alla fall i försäkringssyfte så är det bra att en hund sitter fast i bilen. Sen är jag osäker på lag. Ja, de ska sitta fast i bilen. Men hon är också missnöjd. Men hon är en hund så hon kanske är hundnöjd. Nu ska jag gå in i min bil. Och sen så ska vi åka till Tännforsen. Ska vända på den här igen. Jag tänkte berätta lite grann vad det finns för saker i en bil. Det har jag fått förfrågan om. Här har vi säkerhetsbältet. Det är lag på att ha säkerhetsbälte i bilen. Erika backar. Nu hoppas jag hon får inte köra fast i snödrivan. Hej tjejer, ni är fantastiska. Hej, tack ni med. Ni är också fantastiska som tittar. Ja, nu backar hon. Det är tur att det inte är jag. För då skulle jag inte kunna spela. In. Och nu ska vi se. Nu ska jag peka på olika saker tänkte jag. Nu ska vi se. Här åker vi ner för här borta har ni en skidbacke. Och långt där borta ligger Åreskutan. Och nu kör vi ner för där jag bor. De har grusat på vägen. Och vi har ganska höga snödrivor kvar. Ni ser. Och det tar ungefär 20 minuter. Det tar 20 minuter
att åka till Tännforsen. Men det är mycket fint att se. Ska vi åka gamla vägen? Det kan vi göra. Ja, så här åker vi nerför min backe. Där är stora snöhögen som smälter till sommaren. Lång tid. Det tar väldigt lång tid. Vi har fantastiskt väder. Nu får vi möte. Vi får hålla oss lite undan. Här kommer vi till en skylt. En vägskylt. Vet ni vad den här vägskylten heter? Erika, kan du berätta? Den heter väjningsplikt. Och nu ser ni kommer en bil där nere, så nu måste jag vänta tills jag vet om den ska svänga in, vilket den ska göra, eller om jag kan köra. Så jag måste titta och se att det är klart och ingen annan bil kommer. Då kan jag köra iväg. För det var väjningsplikt, så jag måste vänta tills det är klart för mig att åka. Jajamän! Ni kommer få lite billektion nu också medan vi kör. Här, nu syns de kanske, vi kör precis förbi gula höbalar. De kallas för ensilage. Jag måste nästan visa hur vackert det är. När vi kör nu så åker vi, det här kallas för Millesvägen, gamla Millesväg. Alltså man åker till en gård som heter Millesvägen. Här finns en bondegård. Det är inte lika stort nu som förut, men de har får och hästar, och förut hade de även grisar och kor. Det var vackert det här huset är. Ja, vänta, jag måste visa det här huset. Det här huset är så otroligt vackert. Det är otroligt många vackra hus här. Men tyvärr är det ganska dyrt att bo i Åre och Duved. Det är dyrt att köpa hus här. Jag är väldigt tacksam att jag har med mig Erika idag. Nu på morgonen så har vi faktiskt gjort en film. Fast den måste jag redigera. Därför att Erika har jobbat med ett speciellt yrke. Ska du berätta? Jag kan förstå Erika bra. Hon pratar tydligt. Tack! Om någon frågar hur många grader det är här. Alltså idag måste det vara nästan... När jag åkte, vi satt och drack en kopp kaffe innan vi åkte i bilen. Då var det 0 grader, men det var också lite sol som låg på fönsterrutan, brukar man kunna säga. Men det blåser lite grann, alltså vi har mycket kläder på oss, men solen värmer, så det är vår i luften. Och vi är lyckliga för att det är så vackert väder idag. Ja, det är lite roligt. Det här är... Förra söndagen spelade jag också in en film här i Duved. Och då var det också blå himmel. Det har inte varit blå himmel så många gånger den här vintern. Så nästa vecka kanske det är full storm. Men nu är det väldigt vackert. Och nu ska jag vända. Här har vi en gärdsgård. Det här staketet här heter gärdsgård. Det finns mycket gärdsgårdar som staket här. Nu ska vi snart ut på E14 och här kommer en väjningsskylt igen. Det står stopp om 200 meter. Men här framme, precis här, kommer vi... Nej, vi har redan åkt förbi Millesgård. Ja, precis. Ja. Vi åkte precis förbi. Här kommer vi till... Om de tycker att du kör mycket snabbt. Här har vi en stoppskylt. Och stoppskyltar måste man faktiskt stå still i 3 sekunder. 1. Nu ska vi se. 1.
2, 3. Och då får vi köra när det är klart. Nu var det klart och vi blinkar till vänster med blinkersen. Vi blinkar till vänster. Barbara säger att i Tyskland är det 13 grader plus och soligt. Åh, vad härligt, Barbara. Ja. Vad vi blir avundsjuka. Nu kör vi på E14. Den här vägen, den leder mot... Den här vägen leder mot Trondheim. Norge ligger 5 mil, 50 kilometer ditåt. Då är vi i Norge. Det är ganska guppigt på vägarna. Och när det blir så här jätteguppigt så kallar man det för tjälskott. Och här är det mycket tjälskott. Mycket tjälskott. Nu sitter vi i bilen på väg mot Tännforsen. Sveriges största vattenfall. Och här har vi en växelspak. Jag har ingen automatlåda. Jag har manuell växel. Med 5 växlar. 5 växlar har jag i min bil. Och en som går bakåt. Ja, och jag ska vända. Så här är första växeln, andra, tredje, fjärde, femte och R, det är backen. Här har vi ratten. Och på den här spaken då kan man ställa in vindrutetorkarna. Det här är vindrutetorkare. Och här ska vi köra in till Tännforsen. Och det var bara 8 kilometer. Ja, det är inte så. Ja. R är för race, säger de. Precis. Man ska racea fort. Det var roligt. Vi kör race. Erika, hon är en bra chaufför. Du har kört bil länge. Länge, sedan 1990 fick jag mitt körkort. Så lång tid har jag kört bil. Och många olika sorters bilar. Både med manuell växellåda när jag måste växla själv. Eller automat när bilen känner av och växlar åt mig. Jag tycker det är skönt med automat. Men Marie, hon älskar manuell. För hon är en racerförare. Ja, när jag var 19 år. Då hade vi hade... Det här kanske jag inte ska säga, men på nätterna så körde vi snabbast från punkt A till B. Och jag vann alltid, så jag hette, vad heter det? Racer Pettersson. Ja. Jag körde jättesnabbt. Och jag tycker om att köra bil. Jag kör säkert 3000. Oj, här är det halkigt. Nej, nu försvann det. Ja. Jag kör ungefär 3000 mil per år. Jag har ganska långt till jobbet. Så här ser det ut här. Och jag vänder på den. Det är en bil som kör om. Nu kör jag om en bil. När jag kör till jobbet så är det 7 mil tur och retur. Och så bor båda mina söner i Östersund. Och det är 22 mil tur och retur till Östersund. Och sen har jag hela min familj i Köping. Och till Köping så är det 67 mil enkel. Så då brukar det bli nästan 130-140 mil som jag åker dit 4 gånger per år. Jag kör mycket bil. I en bil så finns det, jag ska visa att det är faktiskt det är spårigt på vägen och lite halt.
speciellt där det är skugga. Där blir det blir ganska, vad ska man säga, det ser ut som en tågräls. Det blir spår i vägen så att det är lätt att halka med bilen, att få sladd. Inget bra. Här kommer vi snart kanske till skugga, så ska vi se. Nu är det bar asfalt bara för att jag ska visa att det är isigt. Otroligt vacker dag. Helt fantastiskt. Jätteskönt. Vi ska se, vi hoppas att fiket är öppet vid Tännforsen, som är en turistattraktion kan man säga. Det är många som åker dit och tittar för att det är ett jättestort vattenfall. Många vattenfall i Norrland har de gjort, vad heter det, kraftstationer. Ja, precis. Så att man sätter upp vattenturbiner och utvinner el ur vattnet. Och då försvinner ju vattenfallen. Då kan man inte se hur vackra de är. Men Tännforsen är fortfarande helt fantastiskt. Vi kommer snart komma dit. Och jag tror att det är bra att vi har spikskor på oss. För det är en ganska brant backe ner till vattenfallet. Men vägen slingrar sig fram. Det är snödrivor vid vägkanterna. Men jag har en bra chaufför. Och så har vi hunden här bak. Oj, Hon sover. hon sover. Stefan säger att det låter trevligt och aldrig har varit här. Skidåkning, ja, i Åre så finns alpin skidåkning och det finns även otroligt många längdspår. Ska vi se vad det står på den där skylten. Här står det Verdal 90. Verdal, det är en norsk stad. Är det här man kör upp? Här kör man till Nu, Tännforsen. de tycker nog att vi kör lite långsamt. För vi blir omkörda hela tiden. Men vi kör inte racer idag. Nu ska vi Inte se. idag. Här står det 500. att på den här skylten så står det Tännforsen 500 meter. Då ska vi se att snart ska vi svänga upp på en liten väg. Jag hoppas att den inte är allt för isig. Ni ser att det är mycket sprickor i vägen. Här är det isigt. Här kör vi upp till Tännforsen. Ja, det ser ganska okej ut. Det är bra väg. Det är bra väg. Vi har ju vinterdäck på bilen. Vi har jättebra vinterdäck. Och jag har alltid dubbar på mina vinterdäck. Vad roligt att nu ser ni precis det att... Vi ser. Nu står det så här, jag har redan varit i Sundsvall. Det är ganska roligt. För Erika, hon... Kommer från Sundsvall. Eller i en liten by utanför Sundsvall som heter Söråker. Där var jag född. Tillsammans med min familj och min bror och mamma och pappa så bodde vi i Söråker i flera år. Och Erika och jag har spelat in en film där Erika hon är en fantastisk kock. Så den filmen kommer jag lägga ut kanske på torsdag. Och det är hur man gör världens bästa scones till frukost. Så i den filmen så är det Erika som är huvudpersonen. Oj, nu måste jag vända. Titta vad vackert. Här är det vackert. Det är mot kall. Här har ni fjällen. Och sen är det
Vad heter den här sjön? Kallsjön. Är det Kallsjön? Jag tror att det kan vara Kallsjön. Ja, kanske. Men så här mycket snö har vi här. Den här vägen är lite isigare än vad den större vägen var. Mera skuggor. Det är mycket mer skuggor här. Och nu blir det vänstersväng. Och här framme kommer vi till Tännforsen. Håller de på att bygga om? Nej. Det står en husbil som säkert har varit här och tittat på fallet. Här kommer det människor som har varit och tittat. Alla ser så här soliga ut. Där eller? Ja, vi kan parkera där. Här ska vi parkera. Och sen så ska vi gå ner till vattenfallet. Ja, det var någon som frågade, är det inte fruset? Jo. Och se hur mycket vatten det kommer i den. Det är lite spännande för oss också. Har jag tappat en vante? Där. I förra filmen tappade jag en vante. Och nu också. Jag drar i handbromsen. Whoop! Handbromsen. Då står bilen still. Nu ska vi plocka ut voven. Stanna. Voven sitter fast med säkerhetsbälte. Ska se. Så. Det här är Maggie. Så sitter de fast. Hej Maggie. Ska du få gå ut och gå? Koppel. Ja, vi sätter på koppel på voven. Ja, hopp hopp. Låser du bilen? Jag låser bilen med knappen. Så, klipp. Nu ska vi gå ner. Det här är en utav Jämtlands turistattraktioner. Ja, men här ska vi ju gå, va? Vi ska parkera bilen, tänkte jag. Jaha! Vi måste betala parkerings. Vi måste betala parkering. Oj, nu såg jag inte den där frågan. Och jag kan nog inte spola tillbaka. Här måste man parkera. Här har vi Easy Park. Här parkerar man med olika appar. Man kan parkera med SMS. Eller så kan man parkera med en app. Har du parkerat? Jag kan parkera nu, ska vi se. Jag kan nämligen inte parkera. Men jag har Easy Park, tror jag. Erika betalar. Jättebra. Jättebra. Så ska vi gå ner. Det är bra att ha med sig en assistent. Du kan vara min personliga assistent. Precis. Min PA brukar man säga. Easy Park. Easy Park. Ska vända här. Här går man ner snart. Ska först parkera. Är hunden en spaniel? Hon är en engelsk springer spaniel, men hon är född i Skottland. Så vi har köpt henne i Skottland och tagit med hon till Sverige. Och hon heter Molly Malone. Nej, Maggie Brun. Maggie Brun menar jag, förlåt. Ja. Molly, det var den systern. Ja, det men var systern. Systern till den här har faktiskt... Hon är inte kvar längre och det här är en ganska gammal vovve. Hur gammal är voven? Hon är snart 13 år. Hon fyller 13 år i juni. Så hon fyller 13 år i sommar. Ja. En liten Maggie Brun. Nu ska vi gå ner till... Har de sandat? Nej. Det är bra att vi har spikskor på oss. Jag ska vända på den. Sådär. Nu har vi solen i ryggen så det blir lite skuggigt. Vi går där mot vänster där så kan vi gå. Här kan vi gå. Där. Man går ner på ett ställe och upp för ett annat. Här är det inte så halt än. Nej, det går bra. Här står det starta här. Varning för halka. Jajamän.
Vi har bra skor. Vi har jättebra skor. Här. Välkommen till Tännforsen. Vild och vacker. Ibland dånande som en rockkonsert som känns i hela kroppen. Vintertid, blå toner inbäddade i stillheten. Orgelpipor av is fastfrusna på klipporna. Ett fall som varierar med årstiderna. Det här känns som någon poet har skrivit. Det kändes väldigt vackert. Ja, det var väldigt vackert skrivet. Mycket vackert. Det är jag ska visa. Här står det att det är 370 meter till vattenfallet. Sen kan man gå en blomslinga. Och där kan man titta på blommor, fast inte nu. Nu ligger de under snön. Och Goda hoppets bänk. Det är en bänk man kan sätta sig och sen så kan man tänka på goda tankar och önska sig saker. Det är inte så dåligt. Ja, nu går vi till fallet. Sveriges största vattenfall. Ja. Det blir lite mot när solen kommer precis in i kameran, men det får ni stå ut med. Ja, Erika har jag känt sedan 1991. Och hon är en mycket god vän. Och jag har tur att hon bor i Sverige nu. För du har bott på väldigt många olika ställen. Ja, det har jag. Jag ska vända på den här så jag inte får solen i kameran hela tiden. Så. Är hunden en spaniel? Ja. Hon är en spaniel. Ja. En springer spaniel. Ja, och det är en väldigt lydig hund. Och väldigt lurvig. Som katten nästan. Hon är väldigt lurvig i sin päls. Ja. Den är mjuk päls. Hon tycker om att vara ute i naturen. Älskar det. Ja. Jag vänder den då. Så. Ja. Oj, nu tappar vi vante igen. Nej, men tappar jag vanten igen? Jag borde ha som barna. Ni vet när man har en sån här... snöre. Man har snöre på vanten och så sätter man fast vanten i jackan. Det borde jag ha. Det borde du ha. Jag brukar... De flesta utav er som tittar på min språkpromenad tittar ju på Anastasias språkpromenad. Stefan skriver att det finns bilder av Tännforsens vattenfall på vintern på internet och det är jättevackert. Bra idé att titta på, Stefan. Ja, bra att ni kollar samtidigt på internet efter dit jag ska gå. Det är lite spännande för redan nu när vi går så hör vi fallet. Ja. Det börjar låta lite sådär brusande lite i luften, lite längre ner så vi förstår att vi kommer ner mot fallet. Jag ska visa hur det kommer bli ganska brant. Här går vi ut efter vägen och fallet, alltså det är ganska brant nerför här. Fallet är där nere. Man ser här mellan träden där är fallet. Och här är det rena rama isgatan. Så, men vi har spikskor. Så det är bra att gå försiktigt. Ja, ni hör inget än ifrån fallet. Även fast och jag tror att mikrofonerna kanske tar bort lite brus. Vi hör det redan nu. Vi hör det kanske lite längre ner. Ja, nu ska vi se. Aj. Vi går och vi går och vi går. Och Maggie tycker om att bada. Så hon vill nog bada i fallet, men det får hon inte. Ni kommer förstå varför hon inte kan bada i fallet nu. Men så fort Maggie hör vatten, då blir hon så här glad och vill bada. Vad är det för något, Maggie? Hör du att det är vatten? Ja. Ja. Vi ska se att vi kan se vattnet lite granna. Nu går vi.
Och går och går och går. Och går. Går och går. Och nu håller jag på att halka. Passa du ramlar Marie. Jag håller handen så hon inte ramlar. När jag filmar så tittar jag bara i kameran. Ja, ska vi läsa vad det står här? Ja. Oj, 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 oj. Forsfärder. Här står det: människor har under lång tid besökt Tännforsen, men det har inte alltid varit lika lätt som nu att ta sig hit. Sommartid innehöll färden en ibland vådlig båtfärd över Tännsjön, heter den. Tännsjön. Om du tittar rakt över vattnet här så ser du vad gamla tiders Tännfors turister gick i land efter de hade blivit rodda över sjön. Ja. Vad bra, vi fortsätter ner. Det är jättehalt. Superhalt. Och här är bara nu är vi högst upp på fallet. Sen måste vi gå ner för en ganska brant. Är det trappa där? Ja, trappa backe. Men det kanske är lite is på den nu så man får vara försiktig. Här vet jag. Kan man gå ner. Ja, jag vet det fan. Här är början på fallet. Och många frågade om det inte är fruset. Men när det är så här strömt, alltså det är väldigt strömt där, då fryser inte vattnet. Även om det är 30 grader kallt så rinner vattnet fortfarande hela tiden. Vet inte om ni hör att det brusar. Här brusar det i alla fall lite granna. Här börjar, alltså nu är vi bara i början utav vattenfallet. Nu ska vi se, här ska vi först gå upp och sen ner eller? Vi ska gå lite längre bort här så kommer man neråt där alltså. Här är det isigt. Här virvlar vattnet bredvid oss. Det är väldigt mäktigt. Nu kanske jag tappar en vante igen. Snart. Jag vänder på kameran när vi bara... vi tror vi ska ställa oss sen längst... Så att... Ner vid en kant så kan man titta ner i fallet. Ja. Men på våren när all is börjar smälta, då är det jättemycket vatten som kommer och då låter det högt. Det bara dånar. Här står det en till skylt. Ett våghalsigt cykelnummer. 1953 så var det faktiskt några som cyklade. Här sitter en person. Och här är en person. Som cyklade över Tännforsen. Det är ganska... Den är lite tokig. Det är ganska galet. Det är ganska galet. Det skulle inte vi göra. Nej, inte. Även fast vi är lite galna så skulle vi inte cykla över Tännforsen. Nej. Nu ska vi se. Nu kommer det väldigt isigt så nu går vi väldigt försiktigt. Jag håller i dig. Nu har vi bra nytta av spikskorna. Jag vet inte om ni hör att det knastrar under fötterna. Nu kan vi gå dit och titta. Vänster. Vi går till vänster här. Och då kan vi titta lite granna på en del av fallet. Här, det är fortfarande bara början. Och ni ser vad is det är i fallet. Ser ni? Där ser man hur vattnet nu kommer ner och så ner i kanten. Och här är det massor med is som är bildad. Ja, jag måste gå som på ägg. Ja. Du gör verkligen, Stefan, jag håller med. Men det är vackert. Nu ska vi gå ännu längre ner så att vi kan se större delen utav vattenfallet. Här är det några som står och tittar också. Nu ska vi se. Wow! Oj!
Men vad vackert. Här kan vi se lite mer. Det faller långt ner. Där är det som en grotta. Om man tittar. Det är otroliga vattenmassor som åker ner här. Ah! Du tittar uppåt där också, vad vackert det är. Ja, det är jättevackert. Vi ska försöka ta oss ännu längre ner. Ja, det är mystiskt. Jag håller med, det är mystiskt och helt fantastiskt. Vi ska försöka ta oss ner här. Jag tror inte man får gå ut på den där längre, det var avstängt. Ja, man kanske kan gå en liten bit. Man kommer inte ner alls här, eller? Nej, jag tror inte man kan gå ner och titta. Man har stängt av för det är lite farligt. Det är avstängt, för att oftast så brukar man kunna gå ner för en trappa här. Nu ska vi se här. Här är det ganska brant. Jag håller i dig. Ja. Då ramlar vi båda. Här brukar man kunna gå ner till en bro där ute och titta på vattenfallet. Men det är avstängt. Ni ser där nere att det är där. Det går inte att gå på trappan. Det är bara is. Så de har spärrat av för att inte man ska gå ner där och göra sig illa. Det står avstängt område, stor risk för halka på trappor och ramp. Har medfört att vi stängt av dessa för besökare av säkerhetsskäl. Men det såg bra ändå. Vi får göra så att vi kan gå upp igen och titta, se ifall vi får någon bra bild där. Ja. Det är ganska halt. Wow. Det är lite halt men jag tycker det här är helt fantastiskt. Ja. Jättevackert. Men det är många meter till ner. Det här är bara en tredjedel utav vattenfallet. Det här är bara en tredjedel av vattenfallet. Det fortsätter långt mera. Här har vi Maggie. Jag tror att Maggie tänker bada. Maggie vill bada. Det vill inte vi. Inte bada. Jag har varit på vattenfall Schaffhausen, Bodense. Wow. Ja, jag kan tänka mig. Det är något speciellt med vatten. Alltså man kan titta på vatten länge. Ja. Och här är det ju otroligt fint. Det är inte kallt. Det är 0-gradigt. Men vi har klätt oss bra så vi är varma. Ja, vi är varma. Man kan se lite grann om vi vänder kameran. Där bort. Vad vackert det är här borta. Ja. Och Marie kommer lite närmare. Så. Var ska jag komma? Så ser ni här nere är sjön. Det här är vita här. Det är is som är på sjön. Och fallet går ner och så kommer ut och rinner ut i den där sjön. Ja. Men just nu kommer vi inte ner dit, den är så halt. Och det är för halt. Så vi kan inte gå ner där. Men vi kan gå runt lite upp så kanske och kolla om vi kan komma Ja, vi ska se om vi kan gå runt och se ifall vi kommer upp här igen. Så, kom. Jag bor i Åre kommun
i Åre. Duved. Och nu är vi precis vid Tännforsen. För er som har kommit till ny så är vi i Tännforsen som är Sveriges största vattenfall. Det är inte det högsta, men det är det största vattenfallet. Det rinner mycket, mycket vatten här på våren. Ja, och nu också ser jag. Ännu mera vatten på våren än nu. Det är jättehäftigt att vara här när våren kommer och all snö och is smälter längre upp på fjället. Och så fort den här filmen är slut så ska jag lägga undertexter på 130 språk. Så ni kan titta på filmen igen med hjälp utav undertexterna. Jag förstår att det är många svåra ord, för vi kanske pratar lite fort ibland. Och ändå försöker vi att behärska oss. Prata långsamt. För att det inte ska gå för snabbt. Nu går vi lite från fallet. Nu går vi från fallet. Jag vet inte om ni hörde att det brusade. Vi tyckte att det brusade ganska mycket. Men det var synd att vi inte kunde gå ner på den här bryggan ut. Men jag har fått göra samma promenad i sommar. I vår när det kommer så mycket vatten, då kan vi gå här igen. Men kanske ni inte hör oss prata för det är så högt ljud. Då bara, det låter jättehögt. Nu ska jag gå upp tillbaka mot bilen. Här har de faktiskt sandat. Här var det bra. Och Så här måste vi gå ner. Jag tror att vi kan gå ner där. Det står att det är avstängt här också, va? Ja, det är där neråt där. Jaha. Men här kanske vi kan gå ner. Här måste du filma, Marie. Oj, oj, oj. Här finns det en liten bänk. Här kan sitta på. Ser ni? Där finns det en liten bänk. Och den heter kyssarnas bänk. Det innebär att man ska kyssas där. Men jag vet inte om jag törs. Jag törs inte gå ner där. Nej. Maggie vill hitta någon. Hej, hej! Hej! Då ska vi gå ner här. Här är det också lite brant. Man kanske kan se vatten. Nej. Ja, vi får se om vi kan komma åt. Vi vill så gärna se. Och visa er. Ja, vi vill visa er vattenfallet i sin hela prakt. Nej, Falun ligger jättelångt härifrån. Det här ligger... om ni vet var Sundsvall ligger, vid kusten, så ligger det här ungefär 34 mil rakt in mot Norge. Det är 15 mil till Trondheim. Det är jättefint att vi promenerar tillsammans. Vi håller hand. Vi håller handen för det är jättebrant här. Som två gamla tanter. Men jag är ju en tant. Och jag med. Här har ni tant Marie och tant Erika. Det är vi. Och vi går försiktigt. Ja, så vi inte ramlar ner för den här isiga backen. Och Maggie drar i kopplet. Hon vill gå fortare än vad vi Vi håller handen. Jättebra. Här är det ännu brantare. Ja. Det här kanske blir världens konstigaste film. Jag kanske åker på rumpan ner för hela backen. Det låter bra. Det vill vi se. Då får du filma så åker jag på rumpan. Nu ska vi svänga igen här. Nu blir det... Jag var på... Ja, här ska vi se vad det står på den här skylten. Det står... Det var det här jag pratade om i bilen. Att den här... Tänk om den här platsen hade blivit ett vattenkraftverk istället. Då hade det varit väldigt tråkigt.
1940 köptes rättigheterna till den här och sen gav den skydd. Att man att Tännforsen måste få permanent skydd och ska aldrig bli ett vattenkraftverk. Oj, oj, oj. Nu blir oj, oj, oj. Här är det. Jag måste nog hålla i mig. På kanten där kanske? Eller kan man gå i mitten, tro? Vi får se. Ah! Nej. Jag åker nog på rumpan snart. Alltså det är nästan isigare vid staketet. Ja. Titta på Erika när hon går, att det är halt. Och det är tur jag har skor med dubbar. Hon har dubbskor och jag också. Man kanske måste hålla sig i staketet. Ja. Här växer det svamp på trädet. Ja, bra. Det kanske inte ser så halt ut, eller så brant ut, men det är väldigt brant. Man får gå försiktigt. Det är lätt att bryta benet eller lårbenshalsen om man ramlar. Jag filmar dig. Ramlar du så syns det. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj, oj. Maggie, inte dra eller? Men det är tur att det finns staket. Här finns det en utkiksplats också. Det är halt. Vilken tur att jag inte gick ensam idag. Det känns bra, Erika, att du följde med mig. Nu blir det lite plattare. Lite plattare. Nu kommer vi till framtid. Jag vill se Marie och Erika språkpromenad varje söndag. Wow! Oj, oj, oj! Nu kommer vi ner till botten. Här kommer vi se. Av vattenfallet. Här! Om jag åker på rumpan nu, tror du det är bättre att gå där? Ja, jag tror det. Visst, prova det. Försiktigt där, för då har du lite steg där att gå på. Jag går före och provar. Ja, Erika går före och provar. Hon går försiktigt. Och sen kommer jag bara VOOM! Det går bra, Marie. Jag håller dig i handen. Vi närmar oss vattenfallet. Oj! Nu ska vi se vart vi går här. Ja du Erika. Jag försöker sätta ner fötterna. Det är verkligen isigt. Titta vad vackert. Här kan man se mycket bättre. Här har ni Tännforsen. Och här blir det som massor med iskristaller. Och där uppe, det var dit vi ville gå och kolla. Man kan stå som på en liten bro där, eller med ett staket runt och titta ner i forsen. Men det var avstängt för det var så mycket is. Och sen när man går lite längre fram så här finns då Tännsjön och sen har ni alla fjällen här. Så här bor jag. Det här ligger bara 20 kilometer ifrån där jag bor. Och det är ganska fantastiskt tycker jag, att vi kan bo så här. Vad tycker ni om vårt fantastiska vattenfall? Helt otroligt. Ja. Det är faktiskt så. Jättevackert. Det är jättevackert.
Och det är helt fantastiskt. Naturen är underbar när den bjuder en här fin söndagspromenad. Och vi kan gå med er och visa. Vilken tid det börjar och hur länge? Den här sändningen? Ja, den här sändningen började klockan 12. Och jag ska försöka att göra live varje söndag mellan klockan 12 och 1. Och idag har jag med mig Erika. Som är med en mycket god vän till mig. Även min ex-svägerska. Ja. Hon var gift med min bror, eller tillsammans med min bror. Och de har ett barn tillsammans som är min brorson. Och sen separerade vi 2005. Och sen dess har vi varit mycket goda vänner. Ja, så jag gjorde inte slut med Marie. Jag ville fortfarande vara Maries vän. Även om hon och min bror inte var vänner och gifta längre. Så var vi vänner. Ja, man ska behålla sina vänner. Det ska man. Det är fötterna på hunden är säkert kallt. Ja, lite grann Barbara. Men hon har tränat hela vintern. Men om det blir mer än 15 grader kallt, alltså minus 15 grader, då går hon så här och lyfter på tassarna för då blir det kallt. Men nu går det bra för det är inte så jättekallt. Jag har njutit. Ja, men vad bra. Ja, tack alla som tittar. Ni är fantastiska och vad roligt att ni ville vara med oss och titta på det här fantastiska fallet. Ja, som är bakom oss och brusar jättehögt. Nu, om Marie vänder kameran så ska vi visa att vi ska gå upp hela den här vägen. Alltså, vi ska gå där och ända upp dit. Så att det kommer vara jättehalt. Och brant. Så därför så kommer vi alldeles strax avsluta det här. Och vi är jättetacksamma att ni har tittat. Och om ungefär 1-2 timmar så finns det undertexter till hela filmen på 130 språk. Wow, Marie är ju fantastisk på det här och jag är jätteglad och tacksam för att jag har fått vara med. Så tack så mycket, shukran så mycket, thank you very much, danke, bitte. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Prego, efaristo. Vi säger hej då, tack så mycket på alla språk vi kan. Hej då! Ha det fint. Hej, en hej. jättetrevlig söndag till er alla. Ja.